Tjena! Gött att du ska med nu! Ska du ha med filmkameran i bussen där ute? Åh, herregud. Hur är det? Det är bra. Ja. Det är själv. Det är bra. Det är gött. Ja, det är bra. Ja. Ni ska ju vinna för fan, det är därför jag är med. Tjena. Du sätter bakom mig där va? Ja. Ja, följ med nu Joel, för bussen går snart. För helvete så du inte missar det. Tja Lunkan! Det här är jävla folkfest Joel! Vart i helvete är vi nu? Det har blivit dags att åka på bortamatch. Vi följer med laget till Töreboda. Jag får vara med på två nu om inte ni skjuter alldeles för högt. Kom igen nu Hoppe! Skån knyter snabbt nya band. Jävla fin brandstation ni har i Töreboda. Jag är intresserad av det mesta förutom polisbilar. Och till sist... Jävlar, exploderar jag. ...tar tålamodet slut. Jerker första. Men det var lite busig nu, Jerker, när jag står där. Det var roligt. Det Nej, men det ska jag inte göra, Anders. Lugn ner den här. Tjena! Hallå! Hallå där! Ja, fan, har du ingen sallad? Det ska du ha. Du kan ju inte ha kyckling och currysås heller. Det funkar ju för fan inte. Nej, det ska vara Rhode Island-sås ska det vara om det är sallad. Det här är fina grejer där som vi ska äta sen. Jävlar vad jag ska äta så in i helvete. Vad gött det här ser ut. Fina grejer. Ja. Tjena gubbar! Är det bra med er? Är ni laddade? Ja, 100. Vart är den amerikaner nu då som skulle komma idag? Eller vad fan det var prat på? Sitter du bak då? Vad heter han? Jake. Hej. Tjena. Tjena buddy, what's up boy? Det är jag. Ska han gå och hälsa på nämnt. Hello buddy. How are you? My name is Christopher. Jake, nice to meet you. Yeah, me too, boy. Thank you. You like a fight? Yeah. Couple hits. Yeah, cowboy. Yeah. Jag hoppas han drar någon över näsbenen. Den där jäveln ska få fight idag, så det vill jag fan se. Eller Hugo får damp här och börjar, ja. Jag älskar amerikanska, de är helt stölliga. De är som Kurt Angle i wrestling. Det är både Turner T, alla cylindrar i år. Jag lovar dig det. Nu åker vi på en seger i vår. Säkerhetsbälte på allihopa. Jag har varit med några år och köpt gruppsalad. Och jag har varit med några år. Och Kristoffer har varit med ett antal gånger, ja. Och det är alltid lika trevligt. Jopp. Tur Thomas, för fan, dra i tutan. Det är bara roligt det. Jobbar mamma din nu eller? Säg till att du kommer ner och tittar på marschen då för fan. Köpes vi får se några asfaltsarbeten nu när vi åker. Tja, broder! Ja, det får vi hoppas. Vad har du för gött tugg med det då? Får jag ta ett? Vad i helvete? Anders går längre än cykel i kyrka! Kan jag få se dig slänga våra handskar idag i andra? Och i camping? Vaskaran tror du Stockholm? Och jävlar snuten, Joel, nu är det pådrag, nu är det skandaler i Porsboda dit vi ska. Så jag börjar köra bättre tandbrottning nu, för jag har slagversen. Jag vill se dig helt på gröten idag. Jävlar vad gött. Nyttigheter i. Vi får väl öppnas på vinst idag, Anders. Ja, det kommer nog bli grinigt idag, tror jag. Hur är det med frugan din då? Ja, bra. För halsen som är. Hur är det? Han har inte jag sett på jättelänge. Det är inte bra. Nej. Det är samma motor som jag har i Z4an. Du ska veta vilket jobbigt liv jag hade när jag gick i skolan. Då var de inte snälla mot mig, vissa utav dem. Ja, de var ju på mig jämt vet du, i skolan eftersom inte Ria har förstått vad handikapp inbe eller ja. Då har de gjort så att de har gått på mig istället och det är absolut inte acceptabelt.
Så morsan har väl inte varit så jävla glad på dig som har gjort det då. De lurer i vägen så han inte hittar hem. De fick en och knycke saker på affären. Ja, mycket sånt där. Men det lärde han sig till slut. Vilka han skulle lita på och inte. Så det är ju såna saker då som är lite dumt, men han lärde sig. Vad heter det? Liksom, jag älskar ju Grums hockey för att jag är eran maskot liksom. Hade inte jag funnits hade nog Grums... Det hade varit tomt helt enkelt. Men så tänker jag inte nu egentligen, men... Jag hade det varit, men jag har det bra som jag har. Och att vara med er, det är ju absolut det bästa som kan hända. Ja. Och jag är en snäll person innerst inne fast runt. Folk går runt och pratar skit om en att man är ute och slös fast det inte det stämmer då. För det är jag inte. De rykten har jag faktiskt inte hört. Nej, men jag är inte sån person som... I en besvärlig uppväxt har hockeyn hela tiden varit tryggheten. Grums hockey. Och så finns det en plats till. Är ni laddade gubbar? Thomas är en bra busschaufför så det ska inte behöva hända nå. För då ringer vi till stationen och Joel får ni se när Johan och ni kommer. Jag har jämt vart det är så jag får ju hoppas att inte det värsta ska hända. Men jag vet ju aldrig med folk som kör som galningar i trafiken. Ja, innan vi klev på bussen så släpade spåren. Häng med nu Joel! För det kan snart pipa. Häng på! Här har vi gamla bilar och hjälmar och gud vet allt. Och gamla bilar har vi inga, vi har bara nya. Piper det här så vet att det är larm, Joel. Så då kommer det upp här vad det är. Brandbyggna gruven, då står det vart det är. Så får Johan ropa in i denna rad och skicka mer i resurser. Och de här är när du åker på EVP-larm eller brand i byggnad eller trafikolycka. Och det där. Ja, typ EVP kan det vara, eller ja. Det är ju våra väster så vi ser vad det är som vad det är för någon typ av person. Ja. Det här är ju befäls. Ja, befäls. Väster. Ja, väster är det ju. Ja. Och det röda du ser där, det är för skogsbränder som är bakom jacka där. Skogsbrandsoverallen. Ja, overallen ja. Här har vi båt. Här har vi drunkningsolycksfordonet som de åker med när det blir drunkningar om någon har ramlat på ett berg eller någon slag sig så kan ni ta ut drunkning eller hämta någon ja, eller olycka eller vad. Ja. Är du med eller? Vi skulle på hockey då. Ja. Var skulle ni då? Mot Mariestad. Så där. Här har vi en kan jag visa den och jävligt kärrigt. Om man nu får ta. Ja, släpper du lösen i framkant här. Här har du när de ska slå i hus som brinner, Joel. En riktig hård yxa. Hus, golv, ja. Kevin. Det är syrvasse. Mm. Den sågklingar i år där har vi till taken när det börjar brinna. Eller du kan även kapa en bil. Om det är så att en lastbil har kört in i sida så du måste ta framsida på lastbil. Då kan vi använda rondallen och kapa med den. Den jävla stönträ. Satana perkele. Där har vi brandsläck. Det här är bra då. Ha en brandbil. Ta bort röken när det är för mycket rök. Ja, bort med skiten. Med allt. Börr. Sjukvårdsväska om någon skadar sig. Syrgas. Där är han. Den är inte att leka med. Det blir mycket vatten. Coola grejer. Ja. Ja. Där får du vara lite tränad när du ska köra med den. Ja. Det är ett jävla tryck i den där. Jag skickar på en bra gör det. Ja. Det känns som att man bor på den jävla brandstationen ibland. Men det gör jag inte. Jag har varit här mycket och varit med ibland och så när jag övar. Nej, du vill inte. Ja, så nyper du till lite där. Perfekt. Så inte det var. Thank you.
Thomas berättade en ganska sjuk grej här, busschauffören. Han fick ringa räddningstjänsten förra helgen för det var en tant som åkte in i en blommaffär med bil. Usch, vad hemskt. Men hon mår bättre nu då, Thomas, eller? Ja. Och så pratar vi med damer, jag och Stefan ibland. Men det går inte så jävla bra. Tyvärr. Inte bra. Men jag har ju ingen. Nej, jag har ju ingen tjej nu. Så jag bor själv och det är inte så roligt, nej. Du hade en tjej ett tag, va? Ja, men det gick väl så där. Hon var ju inte snäll direkt. Ifrån början som mamma såg i alla fall så där. Nej, det var inget att ha. Nej, mor ville att jag skulle ha bra med henne, men det gick ju inte bra. Det sket ju sig, för hon var ju med andra karer och nej. Då är det ingen idé. Jävlar, vilken husbil. Säkert någon som ska på racing eller något. Det är ju hans önskan. Få träffa någon. Få dela saker med. Och det är ju ganska trist som förälder, som mamma, att se barna själva. Det är det ju. Man hoppas. Det blir jävligt kul att åka ner till Säffle sen, när det är match där. Har du varit på sån här strippklubb någon gång då? Det var jag. Det är nice. Det är nice. Jo, det är det. Fast sånt avstår jag nu när hockeysäsongen är, men... Anna. Ja, inte det här året har jag inte varit iväg på något sånt där. Nej, försöker att hålla mig därifrån för det blir för mycket av det goda. Fin buss du kör, Thomas, verkligen. Här har de inte lagt ny asfalt på jättelänge, ser det ut som. Fan, vad gott att vara framme, Lövgren. Hello, my friend. Hello, how are you? It's fine. Hi. Christopher. I'm Anders. Grymt. Yes. Hoppas jag får se dig kasta våra handskar då. Fan, vad coolt. Bam, bam, motherfucker! Jävla stolar det är då. Amerikaner, de är ju lika galna som finnarna, fast 10 gånger är så värre. Tjenare! Jerker du? Den där kan du nästan lägga dig ner. Hallå? Glidar. Uh, vad gött var det. Yeah! Ja, det var gött. Det är fränt. Jag trodde jag inte vi hade en brandbil. Nej, det trodde inte vi hade. Men när vi fick den andra så var det så. Oh, jävlar, vad fränt. Var det så på den gamla jävla ordet? Nej, det var ju fast bänk. Nej, nu är det fint, tror jag. Ja. Nu är ju luftpaketet ute ja. I den här bilen. Ja. Så ligger maskerna bakom sätet. Åh, herregud, vilket krångel. Ja, det är så. Hur går det då? Nej, det går bra. Sätter på oss masken och sen så är det bara en snabbkoppling. Mm. Det är inga problem. Vad fin han är det. 22, 26, 40. Vad fin han är. Och det är speciella grejer. Det är väldigt intressant. Jag önskar att jag var brandman, men det blir nog svårt. Men jag ger inte upp. Det är ju den där träningsbiten som är ett helvete. Ja, tester då. Ja. Jag gjorde ju en test här när Lennart och Kent, det gick hur jävla bra som helst. Det är ju träningen som ska till. Ja. Annars, ja. Vi
Vi får se, det kanske blir någon, man vet ju aldrig. Ligger i, ta helvete. Och jag tränar ju som fan så. Ja, bra. Muskelknutten. Ja, det gör jag. Ska vi skjuta tillbaka han? Ja. Så inte någon slör sig när vi kommer in. Det är fränt det här, Joel, liksom. Ja. Känns dags snart att dra på sig grejerna, men det hoppas jag inte. Du hör ju oftast när vi åker. Ja, åker då. Ja. Och då är du, med. Då står jag alltid vid korsningar här nere och så vinkar jag som fan. Ja. När vi kommer tillbaka oftast är du där. Ja. Ja. Och det är ju det jag blir så jävla glad över. Ja. För att det går bra för brandfolk i Grums, att ingen skadar sig. För det vill jag ju inte. Nej, då, har vi ett problem i räddningstjänsten om det skulle hända. Nej, det behöver vi inte. Nej. Det gick bra den. Då får vi tacka som är så länge, Johan. Ja, inga problem, Kristoffer. Så får du tummen att vi kommer hem med 3 poäng ifrån dit vi ska. Det tror jag. Ja. Vi får skärpa sig lite bara, som du säger. Ja, men det har de inte gjort hittills. Vi spelar ordentligt. Ja. För när vi larmet går får man inte sitta och skita för länge, för då kan brandmästaren bli jävligt sned. Och det är inget bra. Nej, det har aldrig hänt mig. Jag brukar vara först hit ibland, men aldrig suttit för länge på toa, då har jag inte gjort. Oj, vad fint du! Så jag går och pratar med han där borta som kör ismaskin. Tjena! Ska jag gå och hälsa på honom i alla fall? Tänkte jag göra. Tjena, du! Är det bra? Jajamän. Ja. Kul att se dig igen. Ja, detsamma. Ser ut som en brandstation nästan, men det är ju inte det. Men det är inte långt ifrån. Vad sa du? Det är inte så långt ifrån brandstationen hit. Nej, det är det inte. Är du med? Nej, det är jag inte. Nej. Och vi åkte förbi brandstationen, men det var inga... En jävla massa bilar där, men det var inga bilar ute. Nej, det var nog inga larm idag då. Nej, du är med där du, så du borde ha koll på det där. Nej, jag är fan inte med. Jag är för tjock. Nej då, för fan. Har ni någon klock här? Nej. Det är tur det. Det är lugna så. Hoppas det är bra domare idag nu, inte värdelösa. Ja, det får du fråga sig. Ja, har du blivit riktigt arg på en domare någon gång? Ja. Ja, det har jag år här du. Den är inte uppför sig. Jävlar, Leksand, Facebook. Snygg hand. Ja, dansk idag då. Ja, men det är frågan då. Vad tror du blir bäst då? Om man har den här. Så. Jävlar. Eller är den här bättre? Och den är bättre. Den är bättre. Ja. Jag tror vi kommer vinna, men jag kanske ska stå med kant om man vill ha hjälp i båset sen. För jag tror jag behöver hjälp er idag, så vi vinner. Ja. Vi väntar bara på Jerker, lagkapten. Kan jag få med på 2 om inte ni skjuter alldeles för högt? Jag är bra på det, ska ni veta, boys. Åh, jävlar, vilket dong-dong. Jävlar i helvete. Ready? Ready, boy? Yes. Bra, ja. Yeah! Yeah! Whoa. What the fuck? Oh my god! Ja, nu ska vi värma upp lite. Ja, lycka till då, gubbar! Ja, det är bra. Kom igen nu, gubbar! Yeah! Kom igen nu, boys! Let's fucking fight sen, ja! Kom igen nu, gubbar! Tjena, grabbar. Är det bra?
Kom igjen, Jørgen! Bro! Kom igjen, du hopper! Jævla fin brandstasjon i år i Tørboda. Ja, det er mulig. Jeg kjenner ikke heller til det. Vi gjør ikke det. Tørboda bor her. Ja, det er det kanskje noen Tørboda. Hei, hei. Er det bra? Hei, hei. Hei. Nummer 88, Anders Jonsson. Vad är det för några domare då som jag inte känner igen? Inga värmlänningar i alla fall direkt, nej. Jävlar vad han åkte då, han fått en jävla fribärnsle i baken eller? Roligt att träffa er faktiskt. Ja, det är samma. Men om någonting skulle hända mig, då hoppas jag att ni backar upp mig här. Ja, jävlar. Hej, hej. Hej, hej. Jag är intresserad av det mesta förutom polisbilar. Alltså inte polisbilar? Nej, fy fan. Trött på dem. Tja, Lunkan! Släpp löst pucken nu, domaren. Tiden han går. Kom igen nu, gubbar! Kom igen nu, boys! Kom igen nu, gubbar! Kom igen nu då, för fan! Jävlar vad han är då. Kom igen, Jerker! På! Kom igen, Jerker! Kom igen, Westberg! Bra, Jerker! Tjena! Det er jo maskott for dem, og det er roligt. Ja. Tenk om du hadde vært maskott som jeg i grunnsen, da hadde vi hatt skitkul. Ja, da hadde vi skrik på dommer av terroserer dem. Det er enda vi gjør i publiken i grunnsen, for de er så dårlige. Om de er det. På fel utvisninger, de... Ja. Tjena! Ja. Är det bra med det? Det är bra själv då. Det var inte igår, gubben! Ja, ja. Fan vad kul att se dig igen! Jävla huliganunge! Det är så att det. Ja, är det bra annars? Det är bra. Ska ni ut ikväll, boys? Det är ju lillördag. Det är så att ja. Har ni inga krogar i Mariestad att gå på? Oh, jävla bra målisen! Jag var nära öga. Är du med i brandkorn i Mariestad eller? Nej. Men blir det då, för fan? Vad gör du, domarna? Grumspelare. Vem fan då? Men min hals har hittat det Jerker, då jävlar exploderar jag. Går det bra, Hampus? Vad är det som händer? Ta reda på vem är det där låg så proppar du en jävel. Ja, så det gör man inte. Fan. Uamajen. Åh, jävla nötter. Vad håller de på med? Första som han när jag åker hit i en grovspel som blir... Blodskada, det är inte okej, för fan. Hade det varit blom då, jag blev helt vansinnig bytt om och kört över någon. Jag lovar dig. Sånt där tycker jag är otäckt. Ja, det är sånt som händer. Ja, vem är det då? Det är bra, domar!
Jerker, det var tur at det ikke var du i Laval. Der har vi lågkapten. Det var tur at det ikke var han, for da ble jeg så jævla arig, så jeg vet ikke hva jeg har gjort. Og det kan jeg bli om vi rører fel spillere i Grums. Det tanner til. Hva skal man gjøre for å komme rundt til pojker her, da? Kom igjen nu da, Grums, på 1-0 nu, for faen! Skjutt inn den jævla puckskatten om, for faen, innan jeg byter om og viser hur man gjør mål. Vi tar hjem til litt luft, vi. Ja, det gjør du alltid. Går vi inn til pojker? Kom nu, for faen, Joel! Jævla ful smell, fy faen! Hur går det med dig? Brann över idiotjävel, gör det nu! Ge en läxa för helvete! Så gör man inte mot Grums GK. Nej, så hade jag varit med, jag löv dig. Jag hade exploderat på domen om man hade stått i vägen. Åh. Ser inget bra ut i alla fall. Ja, men det ser inte bra ut. Hade det varit Jerker, då hade jag fått byta om jag löv dig. Jag hade slått och klubbar att det... Oddasäpple på när jag löver dig. För jag blev ganska irriterad. Ja, jag tror det. Vad var det som egentligen här? Skulle du ta pucken och så fick du en skridskoskena här eller vad hände? Nej, jag fick det sidigt. Aj! Vad var det för domare? Jag vet inte, jag har aldrig sett det förut. Var ja. Ja. Åk mer skridskor. Försök undvika utvisningar framför allt. Går det så går det. Går det inte så får vi göra något annat. Hallå där! Hej! Känner du? Känner du igen mig? Nej, jag känner inte igen dig. Nej. Kom igjen, Jerker! Hårdere! Ah, han også! Snart också, dra på sig, kör över någon då! Lunkan, det var inget bra. Det är långt kvar av matchen. Ja, jag vet. Jag vet. Ja. Hej, hej. Kom igen nu då, gubbar! Kom igen nu, Hampus! Ja, fan! Hej! Hej, domma, för fan! Lågstraff! Vad fan blir det nu då, Lunkan? What the fuck has happened? No idea. they called a penalty on us. Yes. For hitting the goalie. What the fuck? Utanför. Vi tar till pausen. Jag tyckte det var lite roligt, Lunkan. Ja, tycker jag. Lite klokare. Kollar du på några rallyfilmer, Anders? Nej. På Youtube? Nej. Varför det? Nej. Där sitter det en brandman, det är gött där. Kör du brandbil är roligt där. Tuta och blinka som fan är det bästa. Ja. Oh jävlar vilken smäll! Det är gött gubbar! Så ska det se ut jävlar när det åker. Fan.
Inget bra. Bra, Jerker. Behöver du slåss och gör det? Hej förresten. Hej, hej. Kristoffer heter jag. Du, vad heter det? Jag har inte haft tjej nu på jättelänge. Jag försöker få tag på den rätten, men det är inte. Nej, det är inte lätt. Nej. Jag är ju med i dejtingsajter då, vet du, men det vill säga fan. Nej, det finns, jag vet ju inte. Jag försöker hitta någon, men det är fan inte det lättaste. Det är som det är. Kom igen nu, gubbar! Minsta lilla nu, Hampus, så kastar jag om det är någon som försöker säga något dumt. Rör inte i ansiktet nu mitt här, så tränar ni skåda, för fan. Kom igen nu, gubbar. Kom igen nu, för fan. Lite mer aggressivt där ute nu. Kom igen nu, gubbar! Kör vi, Anders. Kör vi. Jävlar! Ja, jag är stark, men benen är inte med ibland, bara. Kom igen nu, gubbar! Kom igen nu, boys! Kom igen nu, för fan, gubbar, kör vi! Kom och ställ er nu, hon kan vinna, det smäller på riktigt. Kan hon bli äcklig ner som allt här nu. Kom igen nu, Hugo! Hjälp, en del Lövgren, för fan! Hjälp i första. Skjut! Bra, boys! Nej, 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 för fan! Kom igen nu! För vi kan klå idag. Skjut, skjut, Jerker! Det är för jävla dåre som skriker då. Bra, Jerker! Tvåla mot gubbar. Bra, Jerker. Skulle ha bombat på honom där igen, nu har du läge. I min första, kom igen. Om det är elvan vill ha någon proppet. Kom igen, go, go, go! För helvete! Oj, propp nu, på nummer elva. Nu får läge. Bra, boy! Byt bockar, fort ut, Jerker! Jävla sant. Blött Jerker, så teker, boy! På nummer elva, jävlar! Bra, Jerker! Helvete, var det? Jävlar, vad nära det var då. Första! Första! Kom igen nu då, gubbar, för helvete, på det, håll i pucken, Lövgren! Bra tempo, boys! Aj, fan! Det är bra, Hugo! Det är bra, boys! Vart bor Kent, Lundkan? Han har bilen i grunsan. Går det bra i skolan för den Lundkan? Vad ska du bli? Industri? Oj, vad främt. Inte bra, man. Fan också, jag sa inga utvisningar, boys. Jag kanske ska ställa mig där borta istället. Men ni är rädda för pucken på sig. Ja. Ja. Jävla vattenflask! Jävla helvete! Jag ställer mig i år för pucken flög ut för. Ja, det vill säga inte mål helt enkelt. Fan! Jävla bra, hopp!
Sjuan är redan nu, vem fan är det? Fan! Röva! Vi ska otur igen. Fan. Det var inget roligt, fy fan. Vad lagt jag då, Thomas? Det var ingen bra, Anders. Förlust igen, fan håller vi på med. Du, när Grumse, det var ju inte Grumses spel som skulle ha haft det, var de andra egentligen. Ja, jag tycker att Grumse spelade lite efter det, för det där Peter Arbe faktiskt. Det var dumt. Mycket möjligt. Ja, han har någon vinkel av på mig. Förbättring, kan du göra det sen? Vi är inte bättre i år. Vi kommer alltid igen på. Men det får jag fan hoppa sån plats ner, vet du. Har det så bra nu då? Bakmästaren eller vad du nu är, giss jag. Hej då! Lycka till ute! Ja, vi ska alltid göra våra bästa. Nu stoppar vi ner den i pösen, den andra jävlog. Jag tycker det har varit en bra match fast Grums förlorar. Jag teker, och så gör jag ding. Är du nervös nu också? I den sista delen av den här dokumentären har 2 år passerat. Jag är mot psykiskt dåligt. Och Kristoffer Skån är hockeyspelare. Utav er så vet jag inte vad jag har gjort.